Välkommen till Alex Biltankar där jag pratar om det som händer i bilindustrin och det som upprör mig. Och kom ihåg att prenumerera på den här kanalen så att du inte missar vad jag säger och tycker och vad vi gör på Förnuft och känsla och så vidare. Idag ska jag prata om oturligt snedtänkta tankar. Hur kan forskare och stora företag och politiker ha så mycket otur när de tänker? Sådana som verkligen borde ha kontroll på grejerna. När det gäller Robert Jonsson som är snart 70 år tror jag däremot att jag har en bra gissning. Men mer om hans härliga gubbiga funderingar längre fram. Här kommer 5 riktigt pinsamma feltänk levererade från Chalmers, BMW, politikerna i januariöverenskommelsen och Miljöpartiet. Först Chalmers. Doktoranden Ahmet Mandev har kommit fram till att laddhybrider och elbilar körs lika långa sträckor på el. Och det är ju en alldeles fantastiskt bra slutsats om man som Volvo indirekt är med och finansierar studien. Men att Volvo har beställt den här undersökningen, det tror jag dock inte. Men det är alltid intressant att se varifrån pengarna kommer. Analysen hämtar data från Kalifornien och tittar på hushåll som har 2 bilar, en laddhybrid och en Nissan Leaf av den första generationen som bara går 13 mil på en laddning. Det är klart som fasen att det blir korta körsträckor med den gamla Leafen. Jag slår givetvis vad om att resultatet blir väldigt annorlunda om man jämför laddhybrider med moderna elbilar som går längre. Eftersom elbilar bara går på el och inte kan tankas fel. Den daterade undersökningens värde är alltså närmast 0. Det enda intressanta är konstaterandet att en missad laddning under säg en 10-dagsperiod driver upp bensinförbrukningen rejält. Minsta miss och det blir stor skillnad. Men det blev en bra rubrik för laddhybrider. Citat: svenska forskare, laddhybrider lika bra för miljön som elbil. Så över till BMW som gör en stor sak av att man har så kallad geofencing-teknik i sina bilar. Vilket automatiskt kan slå igång laddhybridernas eldrift när de åker in i citykärnorna. Utgångspunkten är alltså att man kör på bensin och behöver hjälp att växla körläge. Och att bilarna kommer att ladda batterierna med bensin för att klara elkörningen. Det här betyder i logikens namn att man erkänner att bilar med förbränningsmotorer släpper ut avgaser som är skadliga. Och att de därför inte ska användas i stadstrafik. Och att laddhybrider ofta går på bensin. Att det är direkt dåligt för klimatet att ladda en elbil med en förbränningsmotor är ytterligare en annan sak. Så över till politiken. Januariöverenskommelsens partier fortsätter att tänka fram sina förslag om att bygga snabbtåg. Nu har man dragit ner kostnaden från 200 miljarder istället för ursprungliga 240 miljarder. Men flera instanser har dömt ut snabbtågen som uråldriga, tvärdyra och tveksamma ur klimatsynpunkt. Varför låter man plakatpolitik övertrumfa fakta? Jag förstår inte det där. Jag gillar verkligen utbyggnad av infrastruktur, men i dagsläget kan jag inte hålla mig från att dra till med ett riskfritt och väldigt populistiskt inspel om att det vore ännu bättre tänkt att lägga pengarna på sjukvården. Där saknas resurser. Men priset till bästa feltänk måste ändå gå till Sveriges regering med Miljöpartiet i spetsen som la förslaget att det är första ägaren av en elbil som blir skyldig att betala tillbaka bonusen om den exporteras. Under de 5 första åren. Även om man inte äger bilen. Snacka om att hämma försäljningen av laddbara bilar. På detta har man i alla fall backat. Men varför inte göra det väldigt enkelt? Den som äger bilen betalar tillbaka hela summan under bilens 5 första levnadsår. Vilket i praktiken stoppar exporten. En till snedtänkt tanke från regeringen är givetvis att incitamentet att välja en eldriven tjänstebil har minskat. Hur kan det vara bra för klimatet att man kanske väljer en vanlig fossilbil eftersom skillnaden är ganska liten? Så till Robert Johansson. Han som kommenterade min ledare på laddhybrider som han såg här på YouTube. Han sa så här: jag är snart 70 år och bor på landet. Jag kör bara korta sträckor så jag behöver ingen laddhybrid eller elbil. Dessutom finns det inget klimatproblem. Vad har Roberts ålder med saken att göra? Och korta sträckor på landet är helt perfekt för en elbil. Sen har vi det här med klimatet. Kan vi släppa klimatfighten? Det räcker så extremt långt att luften blir renare, att vi slipper importera olja, vilket är bra för handelsbalansen. Att vi driver omställningen till hållbar energi. Att den privata totalekonomin blir bättre. Att servicen på bilarna är billigare. Att motorerna är rappare och bilarna är roligare att köra. Och, säger jag,
Det är ingen fara. Om 10 år när fossilbilsförsäljningen fasas ut kommer laddningen att funka bra och räckvidden vara riktigt lång. Allt blir faktiskt som vanligt, fast bättre tänkt.